Där får vi även in lite kommentarer. Och flera av de här kommentarerna, dels är det några som kommenterar att Harvey, som vi har pratat lite om, är utslagen. Mm. Och framförallt, ja, med tanke på hans meriter, är det en skräll kanske. Men han är framförallt en freestyles sprinter. Men vad säger man om att han är utslagen? Ja, men samtidigt, han var ju på pallen i Falun på VM i klassisk stil i sprint. Och han är också ganska mångsidig nu. Han kan ju, han tar medalj i både 5 mil och han tar medalj i sprint. Och han kan vinna världscup på 15 fritt och så vidare. Så att han är ju väldigt mångsidig. Men Kanada har ju gjort ett fullständigt bedrövligt kval så här långt, kan man ju säga. Det är egentligen bara Len Valles som är vidare av de 30. Alex Harvey 32. Jesse Cockney 35. Så att det är ju ett väldigt, väldigt dåligt kval utav Kanada. Ja, Anders Borgström skriver här, det är ett praktskräll, det är ett fiasko. Väldigt stora ord. Är du lika förvånad eller? Ja, jo, men det är jag faktiskt. Det här är så pass starka åkare så att jag trodde kanske att de skulle vara högre upp. Men med tanke på att det är hela, eller att det är ganska många i det kanadensiska laget som ändå kanske inte gör topp-prologer här. Kan det vara skidorna? Det kan det kanske vara. Jag tycker ändå att det ser ut att vara ganska jämna förhållanden. Sen är det klart att kommer in snö i spåret, vi ser att det blåser väldigt mycket nu, så kan det ju få en väldigt stor, en stor påverkan. Framförallt om det är väldigt hårda spår, då man väljer att gå på en mjukare valla då för att få fäste och det kommer in ny snö i spåret, då kan det ju vara ett totalt tvärstopp i princip. Så att det kan ju få väldigt stora konsekvenser.